Men Alex, ja. Titta här. Mm. Mina kläder. Ja, jättesnyggt. Ja. Det är jättesnyggt. Ja. Nej, men det ser ju för jävligt ut, det ser du väl? Det är ju jätte, ja, men det är ju jätte, det är för trångt. Allting är för trångt. Ja, det är, skjortan kanske är lite trång. Jag ska på en provfilmning imorgon, så jag vill gärna också känna mig lite... Grattis! Ja, men det är ju skitkul ju. Ska du provfilma? Det är ju både Noomi Rapace och Tuva Novotny ska ju prova för dem. Okay. De är ju jättedeffade. Tuva blev ju till och med snyggare när hon hade fått barn. Ja, men... Inte så här som en badbalja. Ja, men snälla, och du är ju mycket snyggare än Tuva Novotny i alla fall. Ja, men det är du. Du behöver inte ljuga, vet du, älskling. Jag gör inte det. Jag tycker du är det. Du är... Jag gillar att du inte är så här... knotig och liksom... deffad. Du är ju mycket mer så här avslappnad liksom och vanlig. Vanlig? Och du är jättefin i färger och blommigt och sådär. Tack så mycket. Inte så deffad, inte så pinnig. Du klär i blommigt, du är väldigt vanlig. Förlåt. Jag kan ju lika gärna döpa mig till Ballongbritt och så kan jag börja göra reklamfilm för Hemtext. Oh, här bor vi då. Oj, titta. Välkomna ska ni vara. Älsklingen, har ni sett vilken som har kommit? Du säger hej. Stannar du där då? Du kan ta in väskorna här. Okay. Ursäkta, du, har du möjlighet, tror du, Viktor, att du... vi har precis slipat golven. Har du möjlighet, tror du, att ta av dem där? Jaha. Nej, men jag behåller dem ju väldigt gärna på. Men du kanske har något drickbart att bjussa på? Nej, nej. Nej! Fan, vi har glömt att köpa inredning, Anna. Vi har ju... De jävlarna sa ju bara sålt ett hölje här. Va? Vad fan är... Vi har inte köpt något innanmäte till garderoben. Vi har inte. Du har inte. Det var du som skulle köpa det, Alex. Det är klokt. Vem köper en garderob och som inte vill ha ett innanmäte? Det är väl ingen, för fan. Vad är liksom vitsen med det? Nästa gång vi kommer till IKEA får man väl fan en yxa i handen och en såg eller något skit. Får man åka ner ut i skogen själv och såga ner skiten? Fan, nu måste jag åka tillbaka till det här helvetes jävla skit-IKEA. Det är väl inte hela världen alls? Jo, det är det. Hallå? Tjena, det är Fredde. Du, har du kräftskiveprylar? Va? Glömde du att ha kräftskiva i augusti eller liksom varför? Ja, men det är min kusin och hennes man. De är utlandssvenskar. Det spelar ingen roll om det är oktober. Är de i Sverige vill de ha kräftskiva. Det här har ju julsaker också. Ja, men skulle Kastan du inte ha kräftskiva, hur ska du ha det? Får vi bestämma. Nej, men då vill jag ha julkräftskiva midsommarkombo. Vad är det för kusin du har? Ja, hon är ju helt okej, men han är ju lite... Lite vadå? Ja, men du vet, han kommer in till oss med leriga skor och sätter sig i soffan så får hon bära upp alla väskor. Det var ju sympatiskt. Vill du ha den här också? Ja, den vill jag också ha. Ja. Tydligen flyttar man inte bara utomlands när man blir utlandssvensk. Man flyttar också 100 år tillbaka i tiden. Han sitter där som en jävla sultan och dricker öl och klagar på sin jävla huvudvärk. Är han sjuk eller? Ja, jag vet inte. Tydligen så har han någonting som inte är bra. Du vet hur det är när någon är lite sjuk. Då får man inte kritisera den personen. Nej. Det är därför Anders Lundin fortfarande är programledare för Allsång på Skansen. Va? Jo, men han har tydligen något hjärtfel. Så att ledningen har tagit ett principbeslut på SVT att ingen får kritisera honom. Han får vara hur dålig som helst. Och det här vet du eller? Ja, jag läste det på Flashback. Jaha, ja, men då är det ju sant. Själv då? Nej, det är jobbigt. Jag måste ut till IKEA igen och komplettera. Jag är så jävla trött på det. Jag har glömt att köpa en grej till garderoben där. Så att det... Klassiker. En IKEA-möbel blir ju aldrig helt färdig. Det ingår i deras affärsidé att det ska saknas. Ingår i deras affärsidé att man ska vara missnöjd som kund? Ja, de kör ett heroinupplägg. Ja, okej. Okay. Jo, men du ska alltid känna ett sug och åka tillbaka till IKEA. Varje gång du ser den här garderoben kommer du tänka, ja just det, jag måste till IKEA igen. Jag måste tillbaka till IKEA. Verkligen. Hörru du, jag kilar nu. Du kan säga åt Mickan och skynda sig på där. Absolut. Du! Kottan! God jul på det. God jul. Ja. Vad tror du om den här? Shit. Lite sådär. Här kommer jag lite grann. Eller? Ja. Kan det vara någonting? Jag ska vara ärlig mot dig nu, Anna. Det känns lite som om du har inte valt någon linje. Liksom. Det är lite så man känner. Man känner sig lite osäker. Jag vet inte, vill hon vara tjock eller smal? Eller? Nu är det ju en halv mesyr. Men alltså, det enda jag vill är ju att jag ska få rollen att de känner att, att jag är lite så här avslappnad och skön. Ja, men jag fattar det. Men då får du nog gå på den lite smalare vägen ändå.
Okej, fast vi har, det är i övermorgon alltså som provfilmningen är. Vi har två dagar. Det är ingen problem. Vi sätter dig på instant shape-kuren bara. Tillfällig slim fit på 48 timmar. Du får kontakt med min PT. Och på dietsidan tror jag att vi sätter dig på en Victoria Beckham. Victoria Beckham? En halv grej protein, slät kopp kaffe om dagen. Håret tänker jag att vi liksom drar fram med mycket produkt så det blir tungt. Så smalnar det av ditt ansikte lite, för det kan behövas. Och sen här fram ser man bara revben och så par långa smala ben i bara skyhöga klackar. Trippar du fram till den här regissören i ett par minimala trosor och ett glas skumpa i handen och bara, hallå, här är jag. Jag ringer Peten på en gång. Får jag föreslå en sak? Vad fan gör du? Blev du rädd eller? Ja, men vad fan gör du här i min bil? Ja, men jag pratade med Fredde, han sa att du skulle till IKEA och jag tänkte att där hakar jag på. Nej, men det funkar inte. Vadå? Det blir roligt ju. Men... Vi kan gå och snacka lite skit och så hjälper jag dig att bära. Det går inte. Varför får jag inte följa med? Därför att... Nej, men... Varför? Ja, men häng på. Det är lugnt, absolut. Häng på. Bra. Det går bra. Men får jag föreslå en sak? Ja. Jysk. Jysk? Ja, vi skiter i IKEA och Nej. Så drar vi till Jysk istället. Nej, men det är inga köer och så är det mycket billigare. Jo. Nej, men alltså vet du, problemet är så här. Jag har köpt garderober på IKEA, va? Jag ska köpa inredning till det. Det finns inredning på Jysk. Jag har ju köpt IKEA-garderober ju. Alex. Ja. Om jag har fel, om du inte hittar billigare inredning där än på IKEA, då bjuder jag på din inredning. Du, kompis, har du möjlighet att ge mig ett handtag här? Jag tänkte hänga upp den lite snyggt. Ja, det där låter ju fantastiskt kul, men jag är yr, vet du. Jag får inte ens ha händerna över huvudet. Nej. Var är inredningen någonstans? Jag kan bara inte låta bli att handla här, alltså. Det är så jävla billigt. Ja. Och så går det åt. Det ska man komma ihåg när man handlar på Jysk. Att det går åt. Mm. Sen finns det ju ett annat sätt att komma ner i pris också. Vad fan är det där? Priser. Skämtar du med mig? Va? Nej, men för fan, det där är ju olagligt. Nej, så det här får man ju inte göra. Jo, de här varorna har legat framme i flera månader. Nej, men... här, och de kommer sänka priser. Skämtar du med mig? De kommer sänka priser på mig när som helst. Ta det lugnt. Ja, inte på mina varor sätter du inte upp dem där, i alla fall, det kan jag säga. Va? Ja, då får du skylla dig själv om vi inte kommer ner i pris. Alex? Kärre Fredde, var är du någonstans? Jysk. Är du på Jysk? Du, kan du kolla om de har någon påskprylar där någonting? De vill ju fira påsk här också. Påskgrejer? Det... Fattar du att det inte finns påskgrejer så här års på... Nej, jag fattar det, men... Det kanske finns någon påskformigt av någon typ. Du kan... Tittar du runt om du hittar någon tupp eller kyckling eller någonting grupp? Ja, absolut. Hej. Du, Ove, fan. Åh, vad billigt. Har du sett? Lägg halva priset. Fan, ska du inte ha en sån där? Hörru, Freddy. Ja? Du får ju berätta, vad har du på agendan för oss de här dagarna? Agendan? Ja, jag... Själv så ser jag gärna ett effektivt Sverigebesök, skärgården, eller hur? Havsbandet får andas lite, men vad har du tänkt? Vad ska vi göra? Pappa, Hugo har tagit min Ferrari. Jag tror nog att han har lånat den lite gärna bara. Men har jag fått den? Nej, ja. Jag tror att du har fått låna den. Viktor, när Hugo är här, då delar vi på alla saker. Men får jag snacka lite med grabbarna? Har ni kommit för? Ja, gör det. Det här är ju väldigt enkelt. Om du har givit bilen till Hugo, då har du ju det. Nu är det ju Hugos bil. Så är det med det. Om du vill låna den, ja då får du ju fråga Hugo om du får låna hans bil lite. Kanske du får det, vem vet. Men det hjälper ju inte att du står och börjar lipa. Fattar du vad jag säger? Du kan sluta grina. Hej, är du som Anna? Ja, god dag. Vad schysst att du hade tid. Mm. Mm. Jag jobbar som skådespelare, så jag skulle vilja... Få upp flåset lite. Ja, men ska vi hoppa? Ska vi snacka? Oj, hoppa rep. Ja, absolut. Bara sätta igång. Ja. Så här då. Ja, öka lite grann. Kom igen. Hur tänkte du att vi skulle lägga upp träningen? Hur ofta ska vi... Öka! Ja. Fast då kan jag inte hoppa upp. Ska jag hoppa så här, menar du? Fortsätt sådär. Ja. Ska vi ses flera dagar i veckan? Öka! Hur många... Jag kan inte hoppa fort. Öka lite till. Kom igen nu. Det är bra. Kom igen. Sockade durmatta Jysk.
Förlåt, de här två också ska jag ha. Men vänta, hallå, vad händer nu? Det här är ju inte mitt. Vi tar allt på samma kvitto. Nej. Det blir lite enklare så, tänkte jag. Ja, då betalar du i så fall. Ja, det var tanken. Så får du pengar av mig sen. Yes, jag betalar. Okej, okay. Kanon. Mm. Där. Så, då blev det 4950. Perfekt. Ah, fan också. Aj, aj, aj. The plånkan is at home. Skämtar du med mig? Nej. Har du glömt plånkan? Ja, ja, men jag betalar inte för det. Glöm det. Kan du ta bort de här varorna här? Ska ni dela upp det? Ja, det ska vi göra. Jag ska betala för mitt och han får lösa sitt på sitt jävla sätt. Nu är han igång. Alltså. Då får vi ta tillbaka alltihopa. Vi får göra en retur. Alltihopa? Ja. Varför ska du ha tillbaka allt? Men vi måste göra en retur på alltihopa. Vi måste göra en retur på alltihop och så bara jag... Tyst, Ove! Du vet väl inte hur det här går? Du kan väl bara det blir mega-error här. Okej, okay, hur ska ni göra? Jag... Nej, Alex, det är inte läge att dra det här ärendet längre, känner jag. Spontant. Det börjar bli irriterad. Lotta börjar bli irriterad. Och det börjar bli irriterat i kön här. Okej, det... ja, det... okej, okay. Okay, jag tar det här. Okej. Okay. Ja. Mm. Och så den. Vad är det? Vänta, vad är det där för någonting? Det är en bäddsoffa från deras fyndhörna. Det är... Var det därför du är lite jysk? För att du skulle hämta ut din jävla bäddsoffa? Är det därför vi inte är på Ikea nu? Nej. Är det så? Nej, det var för din skull. Det är halva priset. Så, då blir det 5450. Kan du slå din kod här? Oj. Vad gör du för något? Packa Linn och Görans väskor. Du, skulle inte du klä midsommarstången? Du, jag skiter i den här jävla midsommar. Det är oktober, den där jävla psykopaten. Han får fan fira sin fantasihögtid på hotell eller någonting. Fredde, Göran är sjuk. Ja, han är sjuk i huvudet. Nej, nej, men på riktigt sjuk. Linn berättade för mig att han har men för livet. Vadå men för livet? Jag vet inte, men han har varit med om en olycka och mår inte bra. Så att nu får vi vara lite stora här och gå in och be om ursäkt. Även fast det är han som har... Nej, jag kan inte be om ursäkt. Nej, men skärp dig nu, Fredde. Ärligt talat, om han inte, han vet ju inte vad han gör. Så nu går vi in och ber om ursäkt, Fredrik. Men jag har packat väskan här. Ja, men Fredrik, nu. Nu går vi in. Nej, det är pistage. Nej, men man får inte välja färg på fyndhörnan. Kan du hjälpa till här? Men snälla, Anna Sundberg. Jag har fixat en soffa till gästrummet för 500 spänn. Kan du ge mig ett break nu? Men snälla, flytta på den. Alltså... Nej, det är någon som har kräkt på den. Det är en liten fläck bara. Men det syns knappt. Man kan ställa in mot väggen och så sprayar vi sån här nybilsdoft. Nej, det har tagit lite tid för Alex håller på och strular. Hej, mamsen, hej. Kom igen nu, högre! Ja, men du får väl för fan sluta skrika! Högre! Ja! Du får för fan hitta in i örat först här. Högre upp, ditåt, kom igen! När jag kommer fram får du fan baxa in soffan själv. Ja, du behöver inte börja gråta. Vad i helvete! Soffan! Oh. Satfläsk! Ta det lugnt också! Ta det lugnt! Ta det lugnt då, det är inga problem det här. Men jag är smutsig ja, men det gick bra. Nej, den klarar sig fint den här. Det är bara borsta av lite. Det är lugnt. Så. Din reva här också. Ja, men kom igen. Folk har spytt på den här soffan och du klagar på två som knappt en mygga kommer igen med ens. Eller hur? Oj, oj, oj. Oj, shit. Hoppa. Men nej, det var inte sant. Nej, det var inte sant. För däremellan kommer fasta. Hej, det var inte sant. Nej, det var inte sant. För däremellan kommer fasta. Hörrni, jag tycker det här är så himla trevligt. Det är fantastiskt. Ni har dukat upp allting hela året. Och så finvädret med sensommaren och sältan i munnen. Och snaps! Va? Skål! Tack för att vi fick komma hit. Ja, varsågod. Det är härligt att ha er här. Skål. Det är bara en sak som saknas nu. Hörrni, vet ni vad vi saknar? Nej. Tomten! Freddy, kan inte du ta och klä ut dig till tomte? Nej, men det behövs inte. Nej, eller hur? Nej, men jag tror det är bra. Är det något problem med det, eller? Ungar, vad säger ni om att tomten kommer nu? Ja, men tomten! Ja, det gör tomten! Nej, det är tveksamt.
Är det tveksamt? Det är det inte. Tomten kommer. Alltså, jag tror att tomten kommer. Eller så ska tydligen någon förstöra allt. Eller kommer tomten? Ungar! Vad säger ni om att tomten kommer? Tomten! Tomten! Det är väl inget tveksamt. Det var tomten! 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 1500 spänn blev det böter. Fan, det blev ingen billig soffa i alla fall, du. Vad fan menar du med det? Ja, jag menar, det blir ju 750 spänn extra. Det är ju 1200 spänn för den här soffan. Ska vi dela på böterna? Ja, men... Ja, men, ja alltså... det var du som surrade fast soffan på taket och det var du som körde bilen. Jag kan Snälla. Inte riktigt se min skuld i det här. Du kan inte göra det? Nej, faktiskt inte. Nej. Jag är ledsen. Du, kan inte du vänta här? Ska jag hämta en grej i bilen bara? Ja. Idiot. Pet. Jag gör det här förnedrande uppdraget bara för att din pappa är sjuk, Hugo. Är din pappa sjuk? Mm, han har fått hjärnskakning. Vad sa du? Hjärnskakning. Har han hjärnskakning? Mm. Han fick det när vi spelade fotboll. Hur då? Han ramlade och slog i huvudet. Men han är sjuk på något annat sätt, väl? Nej, men det gjorde jätteont i huvudet. Jävla gris. Nej, det är inte riktigt. Nej, titta! Oj, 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 oj! En julklapp, nej, men, förstår ni? Oj, då har tomten med sig en julklapp. Ja. Vad är det för någonting? Ja, det är tomtefar och stora starka Göran här ska ta en liten åktur med aktersnurran. Vad säger damerna om det, va? Vågar ni släppa iväg den här mannen på en liten båttur med tomtefar? Det är klart ni ska göra det. Det är väl mysigt. Ja, du får lov att köra jätteförsiktigt då faktiskt, Fredde. Ja, Fredde, vem är det? Jag är ju tomtefar, ja. Jag är så lugn och fin, så kom nu. Ja, ja, märks. Ja, absolut. Så, ha det så trevligt då. Pumpa på, kom igen! Upp ner! Upp ner! Rak i kroppen! Upp ner, säger jag! Men nu får du väl för fan ge dig! Jag klarar inte det här, men jag har för fan inget liv kvar! Jag får inte äta någonting, jag har ingen närhet, jag har ingen sexlust. Du vet, jag är inte 20 år längre. Jag gör inte det här, jag gör inte vad som helst för att få stå framför kameran. Kom och prova på den här provfilmen, det vill vi att du gör. Men vi vill att du ser helt jävla annorlunda ut nästa gång du kommer hit. Du ska vara en helt annan människa. Ja, då säger jag. Det kan jag vara. Vi har ingen som helst jävla självkänsla kvar här nu. Och vad säger du om det? Vi tar 5. Sen kör vi lår. Jag hoppas verkligen att han tar det lugnt där nere nu. Göran får inte utsättas för stress överhuvudtaget. Men Fred vet ju om att Göran är sjuk, så att jag skulle inte oroa mig. Nej. Han kommer ta det lugnt. Det. Absolut. Hur är det, Göran? Ska vi inte ta och öka lite? Då vet du, missa kalanka! Nu är det jul igen! Nu är det jul! Hörru, Göran! Nu är det jul igen! Nu är det jul igen! Jula, var det inte borta! Hugo sa att han ramlade när han spelade fotboll. Tog för givet att han simulerade. Hur kunde du göra det? Därför att han är ett svin. Jag trodde han hade fått hjärnskakning. Han fick en hjärnblödning, Fredrik. Ja. Skakning, blödning, det är skillnad naturligtvis. Ja, det är lite skillnad. Bagaget då, gör vi med det? Mm. Det var gott, va? Mm. Jag tar lite sås bara här också. Det var... Kanske. Varför har vi ingen salt här? Du, jag ska ta lite salt. Vi ska fylla på vattnet. Ja, tack. Mm. Kan jag göra. Nu är det bra. Nu är det jag som bestämmer. Nu räcker det. Åh, herregud. Fy fan vad gott. Nu är det bra. Det räcker nu, Alice. Herregud, jag är ju inte bara kvinna, en människa också. Jag måste bara få uttrycka mina behov. Uttrycka glädje, inte strypa all glädje här i livet.
måste vara glad. Ha lite sex ibland. Så ska det vara. Så, det är härligt. Det är bara livet. Mm. Jag vet vad jag känner. Jag känner bara så glädje. Jag känner så här, jag sitter här och blir kåt. Så känner jag. Jag blir bara helt jävla kåt. Nu gör vi så här. Vi passar på. Vi tar allting på en gång. Nu åker vi. Kom. Fy fan vad kåt jag är. Jag är så kåt. Mm. Skynda dig, kom. Ja. Åh, herregud. Vänta, jag ska bara... Åker du förbi sjukhuset idag, eller? Ja, tycker du jag ska göra det? Ja, alltså vi måste ju reda ut det här. Måste vi? Man kan ju välja att inte reda ut det också, eller hur? Det är också ett alternativ. Fast hur menar du då? Jag menar, relationer är lite som grenar på ett äppelträd. Ibland måste man liksom klippa en gren för att andra grenar ska kunna växa och frodas ordentligt. Fast kan man verkligen göra så? Ja, klart man kan. Det är bara att radera med adressboken. Det har jag redan gjort. Ja, men det. Du går in på kontakter där och så drar du bort. Ja, nej, du går in på edit. Du måste gå in på edit och sen så drar du bort eller med någon röd. Ja, där. Titta. Där. Och sen är de borta. Borta.